Ja, nu står vi här med Matilda Idol. Och förra veckan spelade du piano på scenen och juryn var väldigt imponerade. Berätta, det finns ju lite story om dig och pianot, berätta. Den nyaste storyn om mig och pianot är att jag har faktiskt tagit mitt piano till mitt hotellrum. Jag hade typ 2 timmar på förmiddagen och jag bara, nu ska jag hämta mitt piano. Så jag åkte till Bromma och sen så lyfte jag pianot och sen så bar jag det på tunnelbanan och nu har jag det på skrivbordet i mitt rum. Så jag har spelat jättemycket piano på senaste tiden. Men den låten jag spelade i fredags har jag aldrig spelat förut. Så det var det att jag måste verkligen öva på den. För det jobbigaste är att man har ett så här klickljud i örat för att man ska spela i takt. Och jag har aldrig gjort det förut. Jag har inte ens velat spela piano med band för att jag tänker att jag bara ska tappa bort mig totalt. Så det var verkligen så här en träning att sitta med det och bara klick, klick, klick och så spela liksom i takt. Men det var skitkul att bara få sitta där. Det var så jävla skönt. Och den här veckan ska ni sjunga på svenska. Och din utmaning den här veckan är ju Linnea Henrikssons Lyckliga ni. Mm. Varför valde du den? För att jag älskar den och den har liksom så jäkla bra text. Man kan verkligen känna liksom hennes desperation och hennes ångest. Men sen liksom hennes vinst och någonstans liksom hennes revansch typ. Och liksom att hon har brutit sig loss från det där. Och det finns bara så mycket i det där som man kan liksom landa i, som man själv kan hitta. Och bara få sjunga ut det och så här bara få vara liksom stark. Tänker du på något särskilt när du sjunger den? Nej, alltså det är lite som att gå in i en karaktär. Man hittar ju alltid lite så här diffusa grejer som man bara, men det här kan jag identifiera mig med. Så att det är verkligen, jag tänker främst på att liksom, det är så mycket alltså, i låten redan som jag bara vill uttrycka. Och att det är det man sjunger ut. Och sen så hittar man ju verkligen känslor i sig själv som man liksom, samtidigt så här, i svängen också kan få ta ut. Och hur ska det bli att få sjunga den för publiken ikväll? Jättenice. Jag är skittaggad faktiskt för att den är jag känner att jag kan vila lite i det här svenska temat för det är liksom det kan inte bli bättre eller sämre än vad det är liksom, utan det är verkligen så här är det och nu sjunger jag det här och liksom så får man se hur det blir mottaget, men det kommer från mig liksom.